Hej och välkommen till min kanal, det är jag som heter Tobelito och idag kommer ett nytt klipp på när jag spelar Bad North. Nu kör vi! Yes, det är som sagt en liten tutorial i början som kan vara bra att köra. Som sagt, det här spelet går ut på att man ska ta över öar och helt enkelt försvara sig mot attacker mot den ön. Man har två stycken trupper börjar vara med. Och för varje ö man försvarar så får man guldmynt beroende på hur många hus det är på den ön. Och för de guldmynten sen så kan man uppdatera sina trupper. Och byta ut dem till bågskyttar och så vidare. Så det, man helt enkelt uppgraderar sina arméer. Ska se här, man kan rotera, man kan zooma in, man kan markera en trupp och flytta dem. Så som sagt, och försvarar man den här ön så får man två guldmynt för varje hus. Så kan man zooma ut här så ser man att fienden är på väg mot ön. Så ställer vi helt enkelt våra trupper och välkomnar fienden. Jag ska inte vara några konstigheter. Nej. Första. Och sen har vi lite tur att den kommer precis på samma ställe vi stod på redan. Så det är bara invänta. Det här är ju som sagt tutorial. Så det här kanske inte är... Ja, i början av spelet så är det nog bara så här att det kommer en båt i taget. Men ju längre fram man kommer så är det ju kanske det kommer flera samtidigt och sådär. Nu hade jag tur att det var helt på samma ställe. Tackar vi för. Man går bort lite välkomnar. Vi hoppar över båten. Och vi vann. Som sagt fick vi två guldmynt för det här huset och två guldmynt för det här huset. Och då kan vi då lägga de här guldmynten på respektive trupp. Ett där. Två. Och två. Så har vi vår fina här. Trycker man på en trupp här så ser man att man har två guldmynt. Når man upp till 6 stycken så kan man uppgradera. Man kan till exempel göra dem till bågskyttar. Eller infanterister och så vidare. Så det är helt enkelt bara att köra igång och försöka ta över massor öar helt enkelt. Ja. Tycker vi kör på den. Nu vet vi inte riktigt vart därifrån kommer de. Springer vi över till den andra sidan an. Och börjar komma dem. Det är 12 gubbar i varje trupp ser det ut som. Får vi cirkulera lite här. Där ja. Det kom ett stor båt. Så finns det ju då att det kan finnas en av de här fienderna som slinker mellan vår linje och tar sig upp till något hus och börjar attackera huset. Och det vill vi ju inte. Nu kom två båtar. Jäklar. Klarar den på stort. Där ja. Ganska många. 3 av varje trupp dog. Det är lite hårt.
Vi kör två på ena och en på andra och så går vi vidare. Ser vi hur mycket vi tar över. Helt enkelt för varje ö som vi. Vilket ska vi ta nu då? Vi kan ta den. Deploy. Har vi tre mer? Eller tre trupper snarare. Ser de någonting där nere kommer då? Gäller att utkika hela tiden runt om här om det kommer någon mer. De har gjort det jäkligt bra tycker jag med att det är simma en bit ut så att man blir ja, det blir mer överraskningsmoment. Jag kan tänka mig sen när det blir mer avancerat, att det kommer mer båtar från olika håll, att det blir mycket att hålla reda på. Men än så länge känns det som att jag har kontroll. Där har de några sköldar också. Men jag tror inte de andra har haft. Prata om som är minst står längst fram men okej. Ska vi se här. Så och så och grön då. Går lite bakom. Gul och rosa är ju de som har mest flest personer i sig. Så det, vi kör dem framför. Och det här är sista båten för kommande. Och det var inga problem. Så fick vi lite bullmynt. Ganska många. Mycket trevligt. Gul ligger som sagt efter i och med att det är en ny trupp. Så vi gör precis. Då står det här att vi kan, vi har 6 stycken bullmynt så kan vi uppdatera den truppen om vi vill. Vi går till den och göra dem till bågskyttar. Kan inte göra någonting med några andra. Tar vi den. Ska se om vi får våra bågskyttar. Då kan vi ha lite roligt med, för då kan vi börja skjuta på dem redan innan de är vid land. Okej, okay, då kommer de hit ner. Då är det lite klurigt. Då får ju de här ta den stora smällen av. Då ska vi se här om den... Där ja. Ja, vi får nog träna dem lite tack. Men riktigt bra ändå. Sen kommer de på den här sidan. Så det går bättre. Ja, lite bättre får ni träffa. Jo då, hälften av folket. Mycket bra, mycket bra. Och sen flyttar vi lite till vänster. Och välkomnar det andra gänget. Bara inte det kommer några bakom oss någon eller någonting när vi zoomar in så mycket. Vi inte riktigt ser. En till kan ni ta. Oh, nu kommer två. Wow. Kom igen. Det är bra när man trycker på en trupp att det liksom dras ner lite i slow motion. Så man liksom har några sekunder extra att tänka liksom.
Vilket är väldigt bra. Jäklar. Cashar in nu då. Tre. Tre. Okej. Okay. Grön är min supertrupp då. Så. Då har vi de här. Jag vill ha lite infanterister. Tackar. Och de här kan ju ha lite spjut. Coolt. Fick någon sån här super mega grej. Nu är frågan. Ska vi ta... Vi tar den där då. Det här förstår jag inte riktigt, för man, den här har jag redan tagit. Men jag måste ta den igen för att gränsen ska flyttas. Annars räknas den inte. Så vi kör den igen. Det ska inte vara några konstigheter här. Deploy. Så. Så ser jag var båten kommer ifrån. Där nerifrån. De får stå där borta. Lite på avstånd. Kanske borde haft mer pilbågskyttar. För de verkar ju... Jag tar ju hälften. Mer än hälften brukar jag liksom lyckas ta innan de ens kommer i land. Så det kan ju vara bra en idé att ta, ha mer bågskyttar liksom. De kommer jättebra att skjuta lite. Ah. Det gick ju bra ändå. Okej. Okay. Jag tänker så nu. Kolla, när man tickar då går det i slow motion. Så hinner man liksom planera. Vart man ska sätta upp sina trupper. Nu kommer inte de nå. Jo då. Mycket bra. Men de siktar som... Nu kommer sista vågen. Det känns som att det borde komma från något annat ställe också. Det är lite simpelt att bara komma från ett. Men nej. Nej, jag satt inte ut. Ja, just det, man får ju inte, när man kör om den här så får man inte belöningarna igen, utan det är helt enkelt bara för att flytta gränsen. Vi kör en till då. Yes, ska vi se här. Därifrån. Vi ställer dem bakom. De borde vara lite skyddade. Kom igen. Där. Det gjordes inte bra bokrytorna kan jag ju säga. Mycket missnöjd. Får ta och skärpa sig lite nu. Men kom igen. Ja, okej. Jag träffar sköldarna på dem. Så det är några så uppgraderade gubbar som har sköldar. Som man måste slå ut först och sen kan man gå på kroppen. Och så det var bra. Det var smart. Att öka nivån på det sättet. Ska se här om jag lyckas få bort någon sköld. Där uppe, inte en sköld där. Ja. Inget direkt motstånd. Nej, det var inte så jag menar. Nu har vi tappat
får ni öka lite. En till. Bra. Bra, bra. Och ni kommer komma här. Frågan är om vi ska... Så där istället. Så där. Och lugnt ändå. Kanske in. Ganska stora hus här, så det är mycket pengar. Så har vi 2, 3, 3. Sen kan vi uppdatera. Tackar vi för. Lite av gränsen. Och där var det här spelet. Jag tycker att det här är skitkul. Väldigt simpelt, det är bara helt enkelt flytta sina trupper, placera dem rätt, uppgradera dem och köra vidare. Inga konstigheter. Jag tycker grafiken är charmig, kul att man kan rotera och zooma in och sådär. Ett spel som passar mig perfekt faktiskt, helt enkelt. Vill ni att jag ska spela det här i någon serie så lämna gärna en tumme upp och kommentera klippet vad ni tyckte om det. Så hoppas jag vi hörs snart igen. Tills dess så får ni ha det superbra. Hej då!